Hej damer och herrar. Idag är ingen vanlig dag för RMM. För att det är nämligen så att jag och Jonsson ska till Tomorrowland. Och det är vårt fjärde år i rad som vi drar på den här festivalen. Yes. Jag och Kulan, vi är Tomorrowland-torskar. Och i år så tänkte vi även ta med oss våran kamera. Så att filma hela den magiska upplevelsen. Den magiska festivalen. Ja. Så följ med oss nu på den här resan. Nu kör vi. Let's go. Sådär, då var vi framme på Dreamville, eller på Tomorrowland egentligen. Men vi är på campingen nu som heter Dreamville och vi är på Easy Tent-området. Och det är så här campingen där man inte behöver ta med eget tält liksom, utan det är färdiga uppsatta tält liksom, som jag har spetat. Och det här är vårat gäng som vi hänger med. Och våran lilla camping. Men nu tycker jag vi rör oss vidare så ska vi visa resten av Dreamville. Här på Tomorrowland så betalar man med det här armbandet. Och med det så kan man köpa mat och dryck. Och just nu så är jag sugen på en bira så det ska jag gå och köpa. Sådär, och då har vi en öl. Det var ju inte så svårt, eller hur? Nu när man har en iskall pilsner i handen, ja då skulle man ju kunna tänka sig att sätta sig här bakom och avnjuta den. Eller kanske käka någonting eller så. Ja, eller så kan man ligga här i hängmattan. Ja, eller varför inte en trevlig lounge här. Skål! Sist men inte minst så har vi ju vårat vackra tält här. Så ja, jag kan väl inte göra något annat än att visa hur vi lever här inne. När man kliver in här i vårt mysiga tält så har vi då två sektioner. Här inne sover jag och Kulan och där inne så sover våra polare Tim och Bender. När man bokar sådana här easy tent som vi har, då får man ju även en fantastisk madrass här. Nu så har inte jag och Kulan så mycket luft i våran så... Men det skiter vi i, för det är festival och då får man fan sova som man vill. All right. Men det var väl ungefär det då. Nu finns det väl inte så mycket mer att visa idag. Vi ska snart gå och lägga oss. Men imorgon, då är det Tomorrowland. Så vi ses då. God natt. Nice. Då har vi det. Det är bra. Ja, skit nice. Yes. When you get what you want, but not what you need. When you feel so tired, but you can't sleep. Stuck in reverse. This is my culture. I do what I do. Two fingers to fashion. I am. All feel like one. Raise your hands in the air and let's party.